tycker du om kvällen? Ja, det är bra. Det är bra mat, bra häng. Ja. Riktigt bra. Vad snackar ni om i borden här då? Ja, just nu snackar jag om friåkning. Okej. Okay. Ja. Och glaciär och sådär. Ja. Ja, vad tänker du annars om helgen här då? Vad tror du om den? Jo, men jag tror det ska bli riktigt intressant och kul. Mm. Verkligen spännande alltså. Det är... Jag vet inte schemat hur det ser ut, men jag tror det ser lovande ut alltså. Kommentar här i kvällen. Väldigt god mat var det. Bra val av käk. Källkockkillarna gnäller ju då att det var koreanskt eftersom de precis kommer från Korea. Men de fattar ju inte hur gott det är, så jag tycker det var jättebra. Jag tycker att vi ska egentligen äta koreanskt varje dag från och med idag, så att vi är vana vid det när vi kommer hit. Ja. Och sen efter det är allting jättebra, så att, trevligt var det. Ja, hur är stämningen i övrigt? Stämningen är jättebra i det. Ja. Så att, det känns som det är ett vinnande koncept. Som ni har hittat här. Känns bra, en bra första kväll, en bra öppning på denna helg då. Mycket bra är det, så att nu vill man ju inte gå och lägga sig bara för det. Nej, det är så. Nej, så är det.